Forsa som är en ideell förening med fokus på ungas entreprenörskap arrangerar det hela, och de har sedan tidigare endast nått unga när de unga sökt Forsa stipendier. Då har Forsa märkt att det främst är ungdomar från innerstan som sökt sig till projektet. Och nu vill vi nå ut mer, ett bredare område. Och då är ju Helsingborgs stad ett fantastiskt samarbetspartner. För där kommer vi ut på orter utanför city också och får prata med de ungdomarna. Alla ska få den här möjligheten, det är väl det vi har känt. Jag har alltid velat starta ett eget företag. Och just för att kunna vara min egen chef och sånt. Och jag såg detta som en väldigt bra möjlighet. Teambuilding och coachning är några av de aktiviteter de gjort de två första introduktionsveckorna. Under den tredje fortsätter de sälja sina tjänster och de ska även ställas inför en jury. När vi släpper de här efter introduktionsveckan så ska de ha stenkoll på vad deras mål och vision är, vad de vill. Och det är det vi jobbar väldigt mycket för nu sista dagen då. Emir Kadrics företag Koncept går ut på att han bland annat klipper gräs och putsar fönster. Och han har gått runt och knackat dörr för att få tag i sina kunder. Hittills har han knackat 150 stycken, varav 10 har tackat ja. Varje gång jag knackar på dem så känns det som att de bara vill stänga dörren på mig. Och då måste jag verkligen komma med mycket energi och mycket positiv energi. Det känns som att jag bara blir bättre och bättre för varje gång. Det känns som att varje gång de kommer med positiva kommentarer om det så blir jag bara starkare och starkare. Och varje gång de kommer med negativa så tänker jag bara nästa gång ska jag få ett ja. Och vad är ditt mål med det här? Mitt verkliga mål är att försöka få mycket kunskap om att sälja och hur det känns att vara entreprenör. Det är inte att tjäna pengar, för att pengarna kommer jag bara slösa bort, vilket som för ungdom.